enormt stolt att stå här ikväll. Stå här med de här kämparna som tillsammans med så många socialdemokrater och fackliga kompisar ute i landet har gjort ett jättejobb. Vi hade några ambitioner. Det skulle stå ett plus framför våra siffror för första gången någonsin i ett Europaval. Det gör det. Moderaterna som bara för några veckor sedan sa att de skulle bli det största partiet. De blev inte det. Vi också hoppas på att det skulle bli ett plus i valdeltagande. Det verkar ha blivit det också. Sverige går emot strömmen i många andra länder i Europa. Vi har gjort ett jättejobb och Sverigedemokraterna verkar inte. Dessutom ska ni veta, när man tittar ute på resultatet ute i Europa, så verkar det som om Sverige tillsammans med några få andra länder, så har Socialdemokraterna gått framåt. Och vår huvudmotståndare Moderaterna har gjort ett sämre val än många av de andra konservativa länderna ute i Europa. Vi har möjligheten att verkligen vinna också valet nästa år. Och det är det. Vi har haft en himla tuff period, men det är inte den stora saken. Den stora saken är att Sverige är inne i en förbaskat tuff period. Och jag tror det väljarna har börjat se, och det väljarna har sagt redan ikväll, det är att de tycker också att det är jobben först. Och då måste Moderaterna komma sist. Nu ska jag åka till tv. Sen så ska jag sova någon timme. Sen imorgon bitti, vet ni vad jag gör då? Då börjar kampen inför den 19 september nästa år. Är ni med?